Ja, idag ska vi prata med Staffan Teste som är jurkand och expert på upphovsrättsfrågor. Han har drivit mina fall mot diverse olika medier men även i många andra fall. Staffan, hur många fall har vi drivit just mitt ärende nu? Det är väl 5-6 stycken? Ja, det är nog korrekt. Sen har vi kanske förlikt ett eller ett par också. Och det här senaste fallet, det handlar ju om SVT. Där vi vann i Patent- och marknadsdomstolen och i Patent- och marknadsöverdomstolen. Ja. Vad handlar, bara för de som lyssnar, vad handlar det här fallet om egentligen i korthet? Ja, det centrala i det fallet är ju om man har rätt till sin egen egendom eller ej, kan man säga. Jag menar, upphovsrättslagstiftningen är ju till för att skydda den som skapar någonting och att man behåller rättigheterna till det. Och i det här fallet så har ju inte rättigheterna offentliggjorts någonstans, utan det är ungefär som de låg i en byrålåda och sen så har man liksom tagit dem ur den ägarens byrålåda och använt dem. Och det är högst tvivelaktigt. Anledningen till att vi hamnade i rättegången i en domstol med SVT, det borde ju på att de helt och hållet ignorerade när vi kontaktade dem just om det upphovsrättsliga. Ja, stämmer. De ville ju varken betala eller diskutera frågan överhuvudtaget. De ansåg att de ägde rätt att använda det trots att det inte var offentliggjort. Mm. Vi skickade ett kravbrev, en stämning och dessutom innan både den första delen, den första rättegången och den andra rättegången så kom ju frågan upp om att förlikning, om att diskutera att vi kom överens. Och vi sa ju att vi öppnar för det. Men SVT, de avfärdade det helt och hållet utan att de ens lyssnat på oss. Ja, det stämmer. Och vad tänker du om det agerandet från en statlig... Alltså det är lite förvånande för att jag har haft en hel del intrång tidigare med SVT. Och med de jurister som fanns där då så kunde man alltid diskutera och göra en förlikning. Så att jag tror inte att jag har stämt SVT någon gång tidigare. Varför tog de... Om de gör det i andra fall, varför tror de är helt avfärdande i mitt fall? Det handlar inte egentligen om så mycket pengar, speciellt sett i relation till SVTs enorma budget. Nej, det är väl korrekt. Men SVT har ju ansett att det är en principiell fråga. Sen kan man ju fråga hur mycket man ska lägga ner av skattebetalarnas pengar för att driva principiella frågor när man istället kunde göra bra program för tittarna. Och om vi går in där lite på det här, de pratar om det principiellt viktigt, säger de. Och om du bara berättar kort för läsarna, vad är det deras så här, genomgående linje, deras argumentationslinje i rättegången? Ja, den är ju att de ska kunna använda materialet hur som helst, oavsett om det är offentliggjort eller ej. Så i praktiken, om man drar ut konsekvenserna av det, skulle de kunna gå hem till dig, gå in i din byrålåda och ta det materialet och använda det. Det vore rättfärdigare det hela, därför att det är så viktigt att tala om för folk vad som finns där. Problemet är ju bara att tala om för folk vad som har hänt kan man ju göra, men det finns ju liksom ingen anledning att använda din film som inte är offentliggjord. Ja, men den springande punkten också, för att i det vi har stämt dem för så att säga, så handlar det ju inte om att de inte får rapportera. Utan det handlar ju bara om att de ska följa upphovsrättslagstiftningen och betala en ersättning för det i så fall. Ja, och skadestånd egentligen. Ja, och det har ju dömts ut. Till skillnad från Patent- och marknadsdomstolen så dömde Patent- och marknadsöverdomstolen ut skadestånd också. Vilket alla tidningar undviker att rapportera om. Det jag reagerar på, det finns ju mycket tekniskt i upphovsrätten som inte jag är så insatt i. Men det jag reagerar på i SVTs argumentationslinje i rättegången, det var just det här att de hävdade att det här är en fråga om yttrandefrihet och pressfrihet och rätten till för att folk ska få veta. Men vad SVT gör i mitt sinne, och du kan rätta mig för det fel, det är att de argumenterar mot någonting som vi aldrig sagt. Alltså de skapar en halmgubbe som de slåss mot. För vi har ju aldrig sagt SVT att de inte får rapportera eller får till och med använda. Vi har bara sagt att de ska betala för det. Eller? Ja, men i praktiken så kan de ju inte använda om det inte är offentliggjort. Men rapporteringen är ju en sak och visande av filmen en annan. Jag menar, rapportera om det har de kunnat gjort hela tiden. Dessutom så tidningar tar sig ofta friheter och rapporterar om någonting fast man inte får eller kan utnyttja det. Men sen brukar man betala för sig i efterhand så att man klarar ut det på det sättet. Precis, och det är det som är den springande punkten.
Och det var då det jag menar att då faller ju SVTs hela argumentation. Eftersom de kan uppfylla sitt syfte och göra sin rapportering. Det är bara det att de måste följa upp upphovsrättslagen och betala en ersättning då, vilket de konsekvent har vägrat. Ja, det stämmer. Det, problematiken är ju den att antingen så rapporterar man om någonting och betalar för sig, eller också rapporterar man någonting och betalar inte för sig. De har valt det senare alternativet. Och sen så menar de att det är viktigt för dem att liksom kunna rapportera vad som helst, om vem som helst och hur som helst. Egentligen borde ju allmänheten reagera, för att det gör ju, visar ju klart och tydligt att TV skyr inga medel. Och problematiken är ju att vi har fått någon ny slags journalistik inom mediasidan, så upplever jag. Dels har vi Expressen som gick ut och köpte olagligt svarta vapen. Och sen så lämnar man in det till polisen, och trots att man har begått lagbrott så tyckte man inte att man skulle betala något för det. Och hela tidningen drev det från chefredaktör och neråt. Så att säga, att de hade rätt att göra sådär. Och sen har vi haft det här med Sveriges Television, som jag hade en medarbetare som var ute på reportageresa som invandrare, och sen så praktiken såg till att en invandrarpojke fick flytta hem till Sverige och medverkade till det. Som sen blev fälld till och med upp i högsta domstolen, och då ville Sveriges Television betala böterna. Så att det är en ny sätt att driva tidning på, att man ställer upp tidningens eller medias ekonomiska resurser och sen gör olagligheter och anser att de är lagliga bara för att man är tidning eller media. Man kan titta på de tidigare vunna fallen som vi har drivit, som också motbevisar SVTs, när de hävdar att det här är hot mot yttrandefriheten och pressfriheten och allt sånt där. Vi har ju vunnit tidigare fall. Och det finns ju ingen rapportering som har inskränkts, det finns ingen pressfrihet som har inskränkts, det finns ingen yttrandefrihet som har inskränkts efter alla de här fallen som vi har vunnit även i andra instans och som till och med högsta domstolen tog upp. Ja, så även ur det perspektivet så motbevisas ju SVT av verkligheten som vi har sett i de tidigare fallen. Ja, det kan man säga. Både Göteborgsposten, det vill säga bolaget Stampen, det överklagade och drev just yttrandefriheten kontra äganderätten till upphovsrätten. Och det tog inte högsta domstolen upp. Sen drevs även Svenska Dagbladets fall. Överklagades också till högsta domstolen, som inte heller beviljade prövning. Så högsta domstolen har redan i två fall tittat på det här målet och inte beviljat prövning. Och jag kan inte se egentligen att Sveriges Television har något nytt i förhållande till yttrandefriheten. Varför tror du att SVT nu driver så hårt den här frågan om yttrandefriheten, när det egentligen är en bizarr argumentationslinje, eftersom vi aldrig krävt en inskränkning av vad som rapporteras, och det enda det handlar om egentligen att de ska betala en i sammanhanget mindre summa? Varför driver de yttrandefrihet? Tror du att de tror på det argumentet själva, eller försöker de bara med det? Ja, de har väl betraktat som en principiell fråga och lägger ner pengar på det. Jag tror de har gjort av med över 1 miljon idag på att bekämpa Ekeroth, så att säga, i det här sammanhanget. Sen är det väl så att de liksom gick, alla medier gick ut när det här kom att vi krävde ersättning för den här filmen, så gick de ut så att de ska aldrig betala. Och det är väl också ett sätt på den linjen, istället för att liksom hamna i sitsen att man tvingas antingen stämma på nytt för att få ut de här pengarna som ska betalas enligt den här domen, eller att man sätter sig vid ett förhandlingsbord och diskuterar hur mycket man ska betala. Så vill man alltså skjuta på det så mycket som möjligt antagligen också. Och går då till högsta domstolen ett varv där. Jag skickade ju den här artikeln, tror du, Expressen eller Aftonbladet. Det var en kolumnist som ifrågasatte att media måste följa lagen. Hon kallade till och med absurt att de, citat, förväntas vara laglydiga. Det var Expressens kulturchef och ansvarig utgivare dessutom som skrev det här. Ja, lite grann så är det väl deras egen försvar, kan man säga. För Expressen var ju de första som fick tag i den här filmen och publicerade den och offentliggjorde den på nätet och sådär.
Så att det, om man ser det i det perspektivet så är det ett sätt att försvara sig själv. Men det är rätt talande att hon kallar det absurt. Det absurda i det är ju att man kan framföra sådana argument. Och det är väldigt konstigt så att säga i dagens läge att man kan hamna i en sits där folks egendom så att säga kan beslagtas hur som helst. Jag förstår inte att folk inte reagerar starkare på det. Den där kolumnisten var ju ganska absurd i sitt uttryckssätt. Tror du att det här är politiskt från media? Får du den känslan? Jag vet att vi har diskuterat det lite innan. Eller? Det är ju en ny linje som upplever jag i media. Att man använder alla sina ekonomiska resurser för att driva olika frågor. Och det har inte varit så tidigare. Tidigare fanns ju liksom Wallraff-metoden. Det var ju en journalist som själv på eget bevåg gjorde saker och ting och undersökte och sådär. Men också riskerade allt själv. Finns det någonting mer som man ska tillägga här som inte jag har frågat eller som inte vi tagit upp som du känner bör komma fram i? Nej, det man kan säga tycker jag väl är att den här domen är ganska genomtänkt från Patent- och marknadsöverdomstolen. Det som är intressant är ju dels att man instämmer i tidigare domen i Patent- och marknadsdomstolen. Så det har två instanser som har kommit fram till samma sak, nämligen att man ska betala ersättning för Ekeroth. Och sen så har marknadsöverdomstolen lagt till att man också ska betala skadestånd. Så domarna är ju väldigt lika. Så ska Högsta domstolen ändra på det här, då ska man alltså köra över en ny institution, Patent- och marknadsdomstolarna. Och så att säga vända upp och ner på de två tidigare domar som finns. SVT:s jurister har gjort det. De har inte tillagt något nytt ännu. Utan de har ju uppskov till den 9 september för att komma med mer detaljer. Men man säger att man bygger i princip på samma principer som man överklagade i till Patent- och marknadsöverdomstolen. Så det är inget nytt i fallet jämfört med vad de här två tidigare instanserna har kommit till. Avslutningsvis då, du måste ju vara en av Sveriges mer framgångsrika jurister genom upphovsrätt, eller har jag missuppfattat det? Ja, mer framgångsrik, det är svårt att säga. Jag har väl en 500 domar och har väl vunnit 90-95% av dem. Men det handlar ju mer om småmål och olika saker. Då. Så att säga. Men det finns, jag har haft ett antal domar uppe i Högsta domstolen och har vunnit ett par domar i Högsta domstolen. Tack för att du kom. Tack.